ska vi prata om krimpoddar. Ja, De har ju blivit väldigt populära, minst väl säga. Jag tror det är ungefär fem olika krimpoddar som är bland de 20 mest lyssnade just nu. Lite beroende på hur man då räknar. Kanske i för sig. Men... men det är tydligt att det är någonting som gör att vi vill höra berättelserna från samhällets skuggsida, kanske ännu hellre än de verkliga berättelserna. Precis, men det finns lite etiska dilemman att man då gör underhållning på tragik. kan man väl säga. Vi säger välkommen hit till Jack Werner, frilansjournalist och poddprogramledare. Tackar. Vad, skulle du säga? Vad beror den här mängdutvecklingen på att det kommer så otroligt många poddar om krim och ord? Och... Man I kan fall. välja lite olika analyser. Tror jag. Men eh, En ganska grundläggande sak som hör till saken är att P3 Dokumentär, eh, Sveriges Radios podd och i vissa fall programflaggskepp, eh, har ju varit Sveriges största podd sedan vi började lyssna på poddar. Eh, den har ju, jag tror att det är typ 400 000 lyssnare i veckan. Och peter Dokumentär har ju ofta en sån eh, krim. Det finns ofta en liksom, real life krim eh, mm. känsla över det. Och Då tror jag att det kan vara så att ganska många som vars väg till poddarna gick genom P3 Dokumentär har vant sig vid att ja, men det är ungefär som peter Dokumentär det känns då när man lyssnar på en podd. Sen tror jag att det här är en intim berättarform. Man är väldigt liksom, nära sin lyssnare. Eh, man... Eh, kan ju skapa ganska mycket en egen stämning. Beroende på, beroende jag, jag har en podd som handlar om spökhistorier. Vad som händer då tror jag att människor, beroende på hur lättskrämda de känner sig, väljer huruvida de vill lyssna på den i tvättstugan på kvällen eller om de vill lyssna på den på ljusan på Drottninggatan. Mm. Lite beroende på hur, liksom, hur, hur, hur hög man vet att den tröskel är. Och Jag tror att det kan finnas en liknande sån parameter i krimpoddar också. att Jag kan få välja hur pass tagen jag ska bli av den här berättelsen. Mm. Och sen sist, men inte minst, det är ju så att eh, Swedish Noir, liksom, eh, Krim på svenska, vi har ju pratat om det här i alla genrer, ja, och i alla och tider. Och allting, ja, ja. Visst, det här är ju inte något nytt att vi dras till de liksom, mörkare berättelserna. Men, men, men att man då ändå gör, alltså, att det är framgångsrikt och vi är intresserade av detta, som sagt, det, det vet vi ju. Men, men alltså, finns det etiska problem kan man med att göra? Liksom? Att ja, det formar underhållning om... av detta, om du förstår vad jag menar. Det, det där är ju en, jag menar. Att göra underhållning av Krim är en balansgång som sådana som vi har gått ganska länge. Journalistiken har ju alltid försökt att både informera sina konsumenter men också i någon mening hålla dem kvar i läsningen eller lyssnandet eller tittandet. Vi vill ju inte tappa folk. Men det, man är man menar, det är ingen fiktiv historia jag menar utan nu är pågående. Jo, precis, men, det, men du måste ju fortfarande behandla den lite mm. som en fiktiv historia för att annars så är ju risken att det är precis som att du måste välja en vinkel. Om du inte gör det blir det obegripligt och kan du inte mm. lyssna kvar. Så att du måste ju hela tiden berätta en historia och jag tror att det är det de här människorna som gör de här poddarna också försöker göra. Sen är en ganska grundläggande skillnad att få av dem, eh, har, relativt till hur många som har haft det förut när, liksom inom journalistiken, har en journalistisk utbildning. Och i en journalistisk utbildning, eller i alla fall en Liksom en tid på ett redaktionsgolv, då man lär sig hur saker och ting går till. Då får man ju också veta vad som krävs av en rent etiskt mm. för att berätta en historia. För Etiken är ju möjligen den liksom mest... Eh, om man tittar utifrån. Det är inte så många tror jag, som konsumerar journalistik som förstår hur mycket etik man tänker på när man gör en journalistisk berättelse. Mm. Eh, men om man, men, men och då, och då är det lätt att missa det. Och sen När man gör den här egna podden då tror jag att man kan liksom ibland glömma bort att Ja, den här biten av vittnesmålet som vi har här, eller den här personen vars röst vi hör här... Hur pass, farlig, hur pass liksom skadligt för den här människans integritet är det att spela upp det här för 80 100 000 personer? Mm. Den funderingen tror jag att det är lite, den ligger lite längre bort eftersom den inte är så tydligt mm. närvarande som hur vi berättar en berättelse. Mm. Tycker du till och med att det är så att det eh, tummas på det? Att den det person... händer, ah. det absolut, att jag lyssnar på poddar och, och, och kan känna det här är ju för sig väldigt underhållande. Liksom, just som ni säger, det här är underhållande och jag förstår historien av det. Och jag ges verkligen en bild av hur det kan kännas att vara i den här situationen som de här människorna är i. Men, men borde jag lyssna på det här? Borde jag höra det? Alltså, så här, det är den känslan man kan få ibland. Och det vet, då vet man att då är det nog etiskt lite skumt. Liksom. Men tycker du det är en skillnad på om man nu gör då, jag menar några aktuella rättsfall då som har blivit exploaterade är ju Arboga-morden, det är Kim Wall då till exempel, Lisa Holm bara för att säga några, karl mordet mordet fallet Tova till exempel. Alltså tycker du det finns en skillnad på att göra den typen av väldigt aktuella grejer eller ta någonting som ett fall för 40 år sedan? Ja, nu ska vi ju så här, nu, nu använder du ordet exploatera och hade de som gjorde de här poddarna varit här så hade ju de sagt exploatera vi vi berättar ju en historia. karl -marks mord Ordet exempel är ju gjort i en podd som är gjord av journalister, verkligen med mm. liksom en gedigen bakgrund inom just journalistiken spår tänka på. Då. Mm. Så att, man ska ju inte dra alla de här över nej, en kamm. Det jag menar är, ju, är att människor. exploatera det du har rätt men, men, men jag förstår ja, vad du menar ja. med, no, med nu, samtida historier. Ja, är, ja. är, alltså är det Bör man tänka olika? Alla, För mig är det ju på, så ja. att om det finns levande människor i historien kvar, alltså går det runt folk på stan som har ett levande minne utav hur det var när det här hände dem eller deras närstående, då är ju den etiska situationen en helt annan. Och det är ju någonting som även när, man, när, man gör liksom, ja, när vi gör journalistik om sådana här saker så tar, så tar vi hänsyn till huruvida, hur lång tid det har gått sedan de här händelserna inträffade. Vad, vad kan vi i så fall berätta? Liksom? Mm. Men och nu, och nu har vi pratat om det som faktiskt finns där alltså faktan och namnen och känslorna hos den berörda familjen men ser du också en risk med att det kommer mer fakta som inte stämmer för att det är människor som inte är vana att hantera den här typen av ämnen? Jag tror, jag tror att om man berättar en historia på det här sättet som bland annat de här podderna gör, och man gör det dåligt. Då tror mm. jag att man löper en risk att förlora sina lyssnare precis på samma sätt som vi i den här situationen skulle löpa en risk att förlora våra tittare om vi gjorde vårt jobb dåligt. Mm. Så jag tror inte att man har liksom mer tålamod med att bli blåst för att man lyssnar på en podd. Sen tror jag att det är så att de många, många som gör poddar, det är möjligt att man... För man berättar om historier som har berättats väldigt många gånger för, Man berättar om historier där det finns väldigt mycket journalistik som har gjorts. Och för var, man, man måste ju se det som att för varje lager man lägger på mellan, så att säga, källmaterialet, vilket kan vara domstolshandlingar, inspelningar från vittnesmål och så vidare. Från, på varje lager som läggs på, om man läser ett aggregat som någon journalist har gjort massa tid efter, då kan det bli mer fel. Så att visst kan det bli fel. Tack ska du ha. Mm. Vi är tillbaka alldeles strax med den här boken.